Nej, det går inte. Nej, men jag kan inte koppla av. Jag kan säkert få dig på andra tankar. Jag kan inte tänka på någonting annat än försäljningen just nu. Men jag förstår inte varför du är så orolig. Inte. Jag kanske blir av med mitt jobb. Det är väl klart, det är väl bara en petitess. En försäljning behöver inte nödvändigtvis innebära en katastrof. Det kan ju bli tvärtom. Eller hur? Vem som än tar över tidningen lär ju behöva kompetent personal. Så varför skulle de göra sig av med dig? Jag har sett väldigt många tidningsägare i mina dagar. Och jag önskade att jag kunde säga att jag hade förtroende för dem. Det vore väl en sak om du köpte tidningarna. Någon med fick en toppskänsla för hur man lyckas i affärer. Varför inte förresten? Du har ju själv sagt att du vill byta bransch. Berättade Emma vad som hade hänt och varför hon var så ledsen? Peter, den här killen som Susse bor upp med, tydligen full och börjar bråka. Nej. Och hon sa att han hade hotat dem också. Ja? Han hade visst gått ut nu, men hon var rädda för att han skulle komma tillbaka. Jag måste åka och hämta henne. Emma ska fan inte behöva vara med om någonting sånt här. Var försiktig, bara lova det. Jag lovar. Hej då. Det skulle ju helt klart vara en utmaning. Ja, det är så väldigt skilda branscher också. Och skulle du klara av det där lika bra som Marina, då är du helt oslagbar. Ja. Hur som helst så är det inte aktuellt i nuläget, men i framtiden kanske. Men det är ju nu det gäller. Såna här chanser snubblar man inte över varje dag. Jag har lagt ner alldeles så mycket tid och pengar på Marina för att bara lämna den vind för våg. Jag måste ju avsluta det här först innan jag börjar tänka på annat. Ja, ja. Det kanske är lika bra. Det var bara en tanke. Nu måste jag också gå. Snygg. Ta den om du vill. Oj. Tack. Det var så lite så. Vi hörs. Ja, då ses vi om en timme. Okej, okay, fint. Hej. Vem pratar du med? Jag är inne på en lägenhet. Och? Jag ska kolla på den. Jag tycker du har smygat runt hela natten. Har du sovit överhuvudtaget? Nej, det går inte. För mycket som snurrar i huvudet. Anna. Ja. Nu har hon fått för sig att hon ska låna pengar av Carl till att köpa en lägenhet åt oss. Vad har du tänkt göra? Jag tänkte skaffa en lägenhet illa kvickt. Då slipper jag i alla fall förklara en av anledningarna till att jag inte vill ta emot pengar av Carl. Och nu har du hittat den? Jag hoppas det. Det är en etta, andra hand. I Vallentuna. Vallentuna? Ja, jag vet att det inte är ett perfekt läge och sådär, men huvudsaken är att vi får bo tillsammans. Vad tror du Carl och Charlotte tycker om det här? Det spelar ingen roll. Hur gick det med Hugo? Bara honom om ursäkt? Ja. Men? Men sen började jag prata om att låna pengar av pappa till en lägenhet. Och då blev vi självklart ovänner igen. Men då vägrade han? Ja, vad tror du? Alltså jag fattar inte att det skulle vara så himla svårt för honom att ta hjälp av andra människor. Okej, jag tänkte att du vill bo här, men ett lån till en lägenhet, sen där, det gör ju folk varje dag. Jo, men då lånar de ju av en bank. Det är lite skillnad. Ja, kanske det. Men huvudsaken är väl ändå att vi kan bo ihop. Mm. Men du, jag tror du måste inse att han inte tänker så. Jag tror det är jätteviktigt för honom att kunna klara sig helt själv. Jo, jag vet. Jag tycker bara att det är tomt här utan honom. Mm. Så du är helt säker på att han inte flyttar in hit igen? Inte en chans att han gör det. Kanske lite dåligt tillfälle, men tror jag skulle kunna flytta tillbaka in hit. Mm, gör det. Eller du kanske vill bo själv? Nej, absolut. Nej, förlåt. Nej, jag skulle tycka det var jättekul för att flytta in här. Säkert? Absolut. Men det är inte säkert att jag bor här så länge till.
Så fort Hugo hittar en lägenhet så flyttar jag in med honom. Varför har du inte hört av dig? Jag har varit jätteorolig. Snälla, jag är helt slut. Kan jag inte få sätta mig? Ja, visst. Hej. Jag var tvungen att vänta tills allt hade lugnat ner sig. Den här karen är en stor jävla idiot. Alltså. Vad var det som hade hänt då? Peter hade bränt ut sig på jobbet och började dricka igen. Slogs han eller? Började kasta saker omkring sig. Hon måste slänga ut honom direkt i den där raka. De hade tydligen pratat ut om allt och han hade lovat att han skulle ta tag i sitt missbruk. Ja, det är ett ganska vanligt försvar. Ja, man kan hoppas att han menar det. Jag försökte få mig med Emma, men hon ville ju stanna kvar i Susse såklart. Mm. Jag vet inte vad jag ska göra. Oh, jag måste gå. Vi får prata mer ikväll. Du kommer hem sent. Nej, jag hoppas inte det. Vi ordnar det här. Okej? Okay? Okej. Okay. Kom nu. Det känns så tråkigt att gå till jobbet när det är så här. Allt känns så ovisst. Du, ta inte ut någonting i förskott nu. Ett ägarbyte behöver inte betyda att det blir nedskärningar. Mm? Ska vi göra sällskap ner? Har du tagit sommaren idag? Ja, jag har lite ont i huvudet. Hej då. Nu får du ta och skärpa till dig. Jag orkar snart inte med det här längre. God morgon. God morgon. Hur gick det igår? Blev det fint i lägenheten? Det blev som hämtat ur en heminredningstidning, tack vare Anna. En lätt överdrift. Men hur är det med dig, gumman? Jag tycker det känns lite tomt bara. Ja, det tycker faktiskt jag också, om jag ska vara ärlig. Men nu har han ju valt att göra så här och då får vi väl acceptera det. Jag vet det. Men om han hittar en lägenhet så tänker jag flytta dit med honom. Bara så att du vet det. Det tycker jag att du gör rätt i. Men det finns väl ingen anledning att ni ska gå omkring och vara olyckliga på varsitt håll alldeles i onödan, eller hur? Mm. Nu är det nog dags att börja slåss om livbåtarna. Tror du? Men sluta, det vet vi inte än. Det är nog bara en tidsfråga. Men så fort går det inte, fusionen tar väl tid? Ja, jag tänker i alla fall börja ringa runt om nytt jobb redan idag. Tycker jag ni ska göra detsamma. Lin, får jag prata med dig ett tag? Vad håller du på med? Vadå? Vi kom ju överens om att vi inte ska skrämma upp personalen. Men vi ska inte tala om det här förrän vi vet någonting säkert. Men snälla Åsa, öppna ögonen. Du vet ju själv hur det kommer bli. Det är väl ingen idé att oroa folk i onödan. Och vad ska vi göra då som du? Låtsas att problemet inte finns. Det är bara det att jag vill tidningens bästa och jag trodde att du ville det också. Jag har inte gjort annat än kämpat. Nu orkar jag inte mer. Jag har ingen lust att sitta här och titta på hur tidningen körs i botten av några obegåvade räknenissar. Skärpa till mig, ja. Varför har jag inte tänkt på det förut? Jag har tydligen gjort ett stort misstag. Som gifte dig med mig? Nej. Som gick så här långt för att rädda vårt äktenskap. Jag vill att du köper tillbaka marinan för vår skull. Jag har förstått hur viktigt det är för dig. Att marinan är helt och hållet din. Balansen mellan oss har... Den har på något sätt blivit rubbad i med det här. Jag vet att du inte har några pengar. Jag kan ställa upp med referenser och borgensåtaganden. Om du vill. Det borde inte bli några problem med finansieringen då. Du kan tänka på det här till kväll. Thank you.
Förlåt. Detsamma. Vad var du ville berätta? Jag har hittat en lägenhet. Ja, fast jag skulle inte göra vågen än om jag var du. Varför inte? Vad är det för fel på den då? För det första så ligger den i Vallentuna. Men det är väl inget problem. Och andra? Det är en etta. Och det är ett andrahandskontrakt. Nej, men det gör väl inget. Dessutom är den ganska risig. Men vad spelar det för roll? Huvudsaken är väl att vi kan vara tillsammans. Eller hur? Okej. Okay. Ja. Då tycker jag vi åker och kollar på den efter jobbet idag. Vi måste nämligen bestämma oss ganska snabbt. Ja, men kan vi inte åka med en gång då? Nej, jag hinner inte. Jag måste jobba. Men ge mig nummer till den som hyr ut så åker jag och kollar på den själv. Eller Leo kanske skjutsar mig. Mm, visst. Gud, vad kul det ska bli. Men säg inte för mycket nu. Du kanske kommer att hata den. Nej, tror jag inte. Förlåt, men jag kommer inte riktigt ihåg vad du sa. Ska jag först lägga upp spalterna och sen texten och sist bilden? För tusende gången. Lägg spalterna och så skapar du ett utrymme för bilden här. Sen lägger du in texten. Herregud, det kan väl inte vara så svårt? Åsa? Jo, jag vet. Jag ska be henne om ursäkt. Hur är det egentligen? Hur är det? Jo, hela personalstyrkan går att oroa sig för den här försäljningen. Och ingenting blir ordentligt gjort, men annars är allt bra. Om situationen är så jobbig så tycker jag att du ska prata med personalen och lugna ner den. Kan inte du göra det? Jag har gjort mitt, nu får du ta över. Det här med personalen är ditt ansvar, inte mitt. Ja, du försöker säga att jag inte sköter mitt jobb ordentligt, eller? Nej, men jag tycker du ska ta medarbetarnas välbefinnande på allvar och inte låta din stress gå ut över dem.